I den här genomgången ska vi gå igenom uppgiften på testa dig själv som lyder. En fiskare får en fisk som är 50 cm lång. 50 cm lång här, det behöver vi ha koll på. Fiskaren säger att man kan räkna ut fiskens vikt med hjälp av y är lika med 6 gånger x uppe till 4. Det där är också någonting som vi ska behöva använda. Där y är kilo och x är längd i meter. Hur mycket väger fisken enligt det samband du får i uppgiften? Ja, då får vi y är lika med 6 gånger x uppe till 4 här. Där vi vet att y är kilo, det står i uppgiften, och x är meter. Och vi vet också hur lång den här fisken är, den är 50 cm. Och eftersom vi vill ha det i meter så gör vi om 50 cm till meter, det vill säga vi får 0,5 meter. Så då får vi att y är lika med 6 gånger 0,5 upphöjt till 4. Och nu är inte 0,5 upphöjt till 4 är inte 0,5 gånger 4 utan det är 0,5 gånger 0,5 gånger 0,5 gånger 0,5. Det vill säga 0,5 gånger sig självt 4 gånger. Tar vi det på mina räknare så får vi att y är lika med 0,375 kilo. Det vill säga 375 gram väger den här fisken.